Bakom all underhållning finns det ett budskap i allt jag försöker säga. och göra. Ju äldre jag blev, och desto, fler fans jag fick, desto mer började jag inse wow, jag har en och annan unge eller mamma och pappa som lyssnar på mig. Då kan jag lika gärna göra något produktivt och säga något vettigt. Och grejen är, de viktigaste sakerna för mig att berätta om det är saker och ting som jag har varit med om själv. Jag kan inte ett skit om politik, Jag kan inte ett skvätt om rasism. Jag tänker inte resa mig upp här och gå. Jag tänker, inte... Nej, jag tänker sitta kvar här och prata om det jag kan. Och Det jag kan är utanförskap, mobbning och föräldraskap.